En dag ställde Pettersson till med aktion och sålde bort möbler och andra don, galoscher och klappträn och utslitna skor som inte man behöver när i stan man bor. Och bunkar, fat och koppar både med och utan öra, de släpa ut det vart till slut i obeskrivlig röra. Och pins och förklästräck och solparasoll, porträtt utav svärmor och några andra troll. Och skänkar, bord och stolar, rullgardiner och bonjurer och underbyggskalsonger, kastar glas och gipsfigurer och supglas och tömstockar, hinkar och spett och skaftlösa yxor med dåligt bett. Och folk kom det knallande dit pö om pö, på nöjen de har inget överflö. Och kärringarna sladdra i mun på varann, och gubbarna de tog i smygen tår på tann. Och Per på mon som höll aktion är van att hålla låda, det gick som smort han prata lort så jädringen han nåda. Du August, du brukar ju ta dig en lur, du får för i krona ett gammalt veckarur. Ett handklaver fick Sjögårds Per, det var det inget ljud i. Och Lars i svängan fick en säng som Pettersson stått brud i. Och Lötters på stilla och så en kastrull, de köpte Karl Johan för sig han var full. En plättlagd fick Pia och därtill en bas, och Oskar den andre i ram och glas. De gick för i krona för glaset var spräckt, på köpet gav de Karlsson strängen stövel knäckt. Charlotta fick i vagga fast och en gammal fröken, och killeleken såldes fast på ren var väck och göken. Och strykjärn och flugsmäller, tomglas och spik, och Petterssons frack som var nära på antik. En tavla utav Noaks ark, den gick för 1,70, fast där på Noaks syntes var varenda fluga suttig. Och träskor och löskragar såldes i klump, med mollskinn och örngott och annan lump. De tog sig en tuting i smyg då och då, så i affärerna de gick liksom bättre då. De ropa in skänkar och stövlar med knarr, och Pettersson klev i kring och bjöd på röksigar. De ropa in i skopa och sen drack de allihopa en skål för Per på mon som var så jädriger till ropa. Och Pettersson han fick en så kallad chock när körkvärden ropa in hans smällfiskerock. Sen ska du ha en på dig när till julotta du åker, i helsike den här blir bra när en ska skrämma kråkor. När Aron i Hult ropa in ett porslin med handtag till vänster, ja då vart det ett flin. Till sist var det slut på varenda final, och sen var det nära på karneval. De konka och bar och de knoga och slet, och hur de klarade upp det är det knappt jag vet. Charlotta fraktade hem sin gamla vagga på en kärra, och Sjögårds Per sköt på och skrek förlossningen är nära. Och August fick fart på sitt fattiga mär, så bunkarna skramla och skänken for isär. Lovisa gick med världshistorien in under blusen och ledde hem sin gubbe som var lite grann på snusen. Och rostig i halsen kom Per upp på mon, men sen var det slutet på den aktion.